Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt. Det är jag som är Figgen och idag ska vi göra egen senap. Vad behöver vi till det då? Jo, först och främst senapsfrön. Vi har både gula och vi har bruna. Vi har även ättika, socker, salt, lite honung och chili som smaksättare. Och sen även vatten för att få det här till rätt konsistens. Det vi ska börja med är att ta senapsfröna. Och få dem att inte sprätta över hela rummet. Vi ska använda mixer, det går även att använda mortel. Och det är väl egentligen, nu hade vi ingen mortel så då fick det här duga. Och sen ska vi då krossa de här helt enkelt. Ja, det där gick ju inte så bra och blev ju precis som jag sa. Så antingen så tar man en högre bunke, eller mortlaren som sagt, eller så får man improvisera lite. Och det kommer vi göra. Nöden är uppfinningarnas moder, så jag tänkte att vi ska bygga ett lock som kommer vara så här och sen kommer vi mixa. Vi börjar kolla så här. Så vet vi på ett ungefär vart bunken är. Och sen behöver vi även kolla något sånt där. Och jag tänker att vi, för att få lite mer tätt, att vi gör bara ett kors. Egentligen i det här pappret. Ska inte klippa med fingrarna. Det räcker med missöden för idag. Och då ska vi trä den här över stavmixen. Och sen ska vi börja mixa. Det läcker lite. Tanken var god om vi säger så, men det är ett bättre resultat än tidigare. Och i och med att det fortfarande sprutar en massa senapsfrön, vi kör tejp. Då försöker vi igen när vi har byggt det här improviserade locket. Vi har förstärkt locket helt enkelt. Procenten senapsfrön som flyger iväg har ju minskat drastiskt i alla fall. Det kan ju vara bra också att läsa på receptet innan man börjar blanda. Till exempel att man ska i ättikan först. Jag orkar inte. Just nu håller det på att gå till helvete, så vi kommer freestyla. Lite salt. Sen ska vi ha socker. Vi tar i lite honung. Vi tar i lite chili. YOLO! Det här blev misslyckat. Så att här har vi väldigt grovkornig senap med honung och chili. Al dente. Receptet i det här finns nere i beskrivningen. Och gillar ni det så kan ni alltid tumma upp klippet. Och glöm inte att prenumerera om ni blir starkt. Prenumerera om ni gillar det ni ser.
Lämna en kommentar med förslag på andra saker vi kan göra. Så ses vi nästa avsnitt. Hej hej!